Idag offentliggjordes det penningpolitiska beslutet för september 2022. Där meddelar Riksbanken att styrräntan höjs med en procentenhet till 1,75 procent. Stefan Ingves, hur motiverar ni det beslutet? Ja, det enkla svaret är att inflationen är alldeles för hög. I augusti så var inflationen 9 procent. Det är faktiskt högst sedan 1991. Och det här innebär det är att hushållens köpkraft urholkas. Det är också så att både företag och hushåll får svårt att planera sin ekonomi när inflationen är så pass hög som den är nu. Och då behöver vi höja räntan för att få tillbaka inflationen till vårt inflationsmål på 2 Men är det inte framförallt internationella faktorer som höga el och gaspriser som drar upp inflationen? Hur kan en räntehöjning i Sverige påverka dem? Ja visst är det så att prisutvecklingen internationellt spelar en roll. Men samtidigt så är det så att vi har haft en förhållandevis god konjunktur i Sverige på senare år. Och Det här innebär att då stiger också inhemska priser. Faktum är att just nu så stiger nästan alla priser. Enligt Riksbankens prognos kommer räntan att höjas ännu mer det kommande halvåret till runt 2,5 procent. Vad får det för konsekvenser för hushåll och företag? Ja, det blir naturligtvis kännbart för hushåll och företag därför att inflationen är hög, elpriserna har stigit och räntan stiger. Och då ökar ju utgifterna för både hushåll och företag. Men samtidigt så är det så att om inflationen skulle bita sig fast och vi får en inflation som ligger kvar under en lång tid, då blir det ännu besvärligare och då skulle vi behöva höja räntan mycket, mycket mer längre fram. Så mot den bakgrunden är det bättre att höja räntan nu.